Välkommen till audioguide Bondberget. Här berättar Niklas Johansson, biolog på Länsstyrelsen i Jönköpings län, om insektslivet i reservatet. Bondberget är ju viktigt ur insektsperspektiv för att det har många arter som har försvunnit ifrån ett omgivande landskap. Detta är ju kanske arter som var vanliga i det gamla bondesamhället då när man, ja, dels var eken fridlyst och fanns i större mängd i landskapet, men också att det fanns den här typen av blommande strukturer som vi kanske mer och mer förlorar i dagens moderna produktionslandskap med antingen åkerbruk eller granskogsbruk. Och Bondberget har ju flera av de här arterna som enda lokal inom en stor region här, så att det är ju viktigt för att kunna se till att de överlever på längre sikt. Då. Om det vill säga väl så kommer ju arterna, ja, tack vare miljöarbete då, kunna återta delar av sin forna utbredning, och på så sätt så har ju Bondberget en väldigt viktig roll när det gäller återkolonisationen av ett framtida landskap och bevarande av biologisk mångfald i samhället. Ja, det är framförallt insekter knutna till gamla grova ekar, men även faktiskt sådana som hör hemma i lite mer skuggade, fuktiga naturskogsmiljöer. Då. Och de insekter som är knutna till ekar, till dem räknar man då kanske framförallt sådana som lever inuti ihåliga ekar. I och med att det finns ett stort antal, ja, månghundraåriga ekar på Bondberget, så har det ju börjat bildas hålighet och röthål. Och just i de där hålen så lever den ganska särpräglad insektsfauna som, ja, idag är den mer och mer sällsynt på grund av att stora grova ekar minskar så kraftigt i landskap. Ja, det börjar ju säkerligen tidig vår. Alltså, tack vare den här kalkhaltiga berggrunden då, så är det ju en väldigt rik blomning av den här lundartade örtfloran. Då. Just lundfloran är ju tidigt vårblommande. Det finns gulsippa och andra kalkgynnade arter då, så att redan den rika blomningen drar till sig en mångfald av insekter, framförallt flugor då, som finns många sällsynta arter som är ganska vårtidiga. Nästa hållpunkt egentligen på året är ju när hagtornen och andra blommande buskar börjar blomma då, för då är det många arter som, ja, har levt som larver hela sitt liv inuti ihåliga ekar då. Men när de är fullbildade skalbaggar så är de väldigt förtjusta i att söka nektar och pollen på blommande hagtorn eller blommande apel då i de här öppna betesmarkerna. Så man kan med fördel gå och titta i blommorna på blommande hagtornapel och få se den här mångfalden då under ett par veckor. Då. Hagtornen är ju ganska snabbt överblommande. Sen börjar ju året då gå lite mer mot sensommar. Det börjar bli lite mer avbetat och liknande. Men samtidigt tar en annan blomning vid då av ängsvädd, svinrot och strätta också. Hundkex-liknande blomma som står i skogskanter här och var. Och återigen då så är det många av de här arterna som lever inuti de här, i den döda veden, som söker sig ut för blombesök då. Och det är ju en intressant aspekt också på Bondbergets mångfald då, att det finns flera olika miljöer då som var och en utgör underlag för de arternas olika livsstadier då. Så att det är definitivt positivt. Sen sensommar, höst, och givetvis då blir ju svamparna vanligare. Många vedsvampar som visar sina fruktkroppar på träden. Och, framförallt vanliga oxtungsvamp och ektickar kan man se då på träden. Titta fram, som är ett par sällsynta arter. Boksavblomfluga är en rolig flugart som då alltså bara egentligen är känd från ett fåtal bokskogsområden i södra Sverige, men som har en isolerad förekomst på Bondberget då, där den lever på död ved, inte bokved utan björkved faktiskt, ut med de här fuktiga vattendragen som går. Och det här arter som man då huvudsakligen återfinner i ekrika jätteträdsområden i Sverige som Linköpings eklandskap eller nere i Blekinge, östra Småland, Öland och liknande, men som då faktiskt även förekommer då i en isolerad population här på Bondberget.